Södra Sudan. Stora områden med enorma oljefyndigheter. En guldgruva för internationella oljebolag. Men för att komma åt rikedomarna behövde lokalbefolkning och motståndsmän flyttas. Idag presenterar 50 europeiska frivilligorganisationer en gemensam rapport som indirekt pekar ut det svenska oljebolaget Lundin Petroleum och det konsortium som bolaget tillhörde i Sudan som delaktiga i krigföringen i landet. They brought conflict to the area where they worked and they destroyed lives and the economies of the people who worked there. How do you know this? Well, we have satellite image analysis that clearly shows that the development of Lundin Consortium's work in the area displaced the people. Närmare 200 000 människor drevs från sina hem och fler än 10 000 dödades under senare delen av 1990-talet och de första åren av 2000-talet. Lundin Petroleum tillbakavisar anklagelserna om delaktighet i brotten och hävdar att bolaget följt lokala och internationella lagar. Det var den sudanesiska militären som genomförde övergreppen mot befolkningen, men i bakgrunden styrde oljebolagen, menar frivilligorganisationerna. Och nu kräver man att svenska myndigheter ska utreda Lundin Petroleums verksamhet i Sudan och att de närmare 200 000 människorna som tvingades lämna sina hem ska kompenseras. I think it's not too late for them to make good, but this is the time and this is, I think, their last opportunity to do so.